Ska vi göra som vi tänkte? Blunda. Ett. Två. Vad försöker du göra? Jag vill åka någonstans. Vart då? Jag vill börja göra något. Good S&M experiences actually requires you always negotiate before you begin to play. Hello, my name is Siri. It's the first time I try this and